Vill man göra en enkel sökning på uppslagsord i dialektordboken så skriver man helt enkelt in ordet i den här sökrutan här. Det gäller att komma ihåg är att orden är normaliserade, det vill säga de har standardsvensk form. Så vill jag nu söka på ilak eller ilaker så skriver jag in elak här i sökrutan. Och slår upp. Och det ordet finns förstås i dialektordboken. Och eftersom det här förvalet här börjar med så får jag en lista på elak och alla de ord som börjar på elak. Jag kunde också ha sökt ord som slutar med elak eller ord som innehåller elak.